och Marsinvånarnas enda syfte varit ödeläggelse skulle de på måndagen ha kunnat förinta hela Londons befolkning där den långsamt bredde ut sig över trakten omkring staden. Flyktingströmmen drog fram inte bara genom barnet utan också genom Edgeware och Waltham Abbey. Längs vägarna österut till Southend och Ness, och söder om Thamesen till Deal och Broad om man hade suttit i en luftballong över London denna heta junimorgon skulle varje väg som gick mot norr eller öster från det oändliga virvaret av gator varit fylld av svarta prickar. Varje liten prick i det enorma myllret utgjorde en variant av skräck och fysiskt lidande. Jag har i det föregående kapitlet utförligt beskrivit min brors iakttagelser på vägen genom shippingbarnet och att mina läsare skulle få en bild av hur myllret tedde sig på nära håll. Aldrig förr i världshistorien har sådana människomassor vandrat framåt och lidit så tillsammans. Goternas och hundernas legendariska horder, de största härar som Asien skådat, skulle varit som en droppe i denna ström. Men detta var ingen ordnad framryckning utan en vild flykt. Gigantisk och fruktansvärd, utan sans och utan mål. Sex miljoner människor som rusade framåt utan vapen eller proviant. Detta var inledningen till civilisationens upplösning, till människosläktets undergång. Rakt under sig skulle man från ballongen ha sett nätet av långa gator, hus, kyrkor, torg och trädgårdar. Allt övergivet. Breda ut sig som på en väldig karta, något nerfläckad i söder. Över Ealing, Richmond och Wimbledon skulle det ha sett ut som om någon jättelik penna brett bläck över kartan. Varje svart fläck växte och bredde ut sig mer och mer, förgrenade sig åt alla håll, dämdes upp med någon höjd och flöt ner i en dal, liksom en bläckpump bredde ut sig på ett läskpapper. Bortom de blåa höjderna söder om floden gick de glänsande marschvidundren fram och tillbaka, spred lugnt och metodiskt ut sin giftgas över landskapet skingrade den med sina ångstrålar när den tjänat sitt syfte och tog det besegrade området i besittning. Deras avsikt tycks inte främst ha varit att förinta människorna utan snarare att fullständigt demoralisera dem och knäcka allt motstånd de förstörde alla krutlager som de träffade på. Skar av telegraftrådarna. Fördärvade järnvägarna här och där. De skar hälsenan av människosläktet. De tycktes inte ha någon brådska med att utvidga operationsområdet. På hela dagen kom de inte längre än till Londons centrala delar. Det är möjligt att många Londonbor stannade kvar i sina hem på måndagsmorgonen. Säkert är att många dog där, kvävda av den starka röken. Fram till tolvtiden på dagen erbjöd Londons hamn ett förbluffande skådespel. Ångare och segelfartyg av alla slag låg där nere Besättningarna frestades med enorma penningssummor av flyktingarna. Och det berättas att många människor som simmade ut till båtarna motades med båtsaker och drunknade. Vid ett-tiden kom en tunn strimma från ett moln av svart gas drivande mellan brovalven på Blackfriars Bridge. En fruktansvärd förvirring utbröt i hamnen. Slagsmål och kollisioner uppstod. Och en mängd fartyg och promar stockade sig under det norra brovalvet på Tower Bridge. Sjömännen och promkararna måste kämpa vilt mot människorna som strömmade ner mot båtarna från flodstranden. Några klättrade till och med ner för propelarna. När en mars en timme senare dök upp bakom Big Ben och vadade ner åt floden fanns ingenting annat än vrak ovanför Limehouse